imorgon på Gylleboda. Alla hundarna träffas i vårt stora äng på 2000 kvadratmeter. Några av dem har sovit tillsammans i kennen, någon har sovit i köket och någon annanstans. Och på morgonen, innan vi äter frukost tillsammans allihopa, så, eller om det här är efter frukost kan det också vara, så släpper vi ut dem alla tillsammans. De roar sig bland annat i de älskar det gamla äppelträdet, som nog är det som de håller på med mest när de leker. Kurra gömma och busar och massa gropar är under. Det är viktigt att lukta av varandra på morgonen. Man vet ju inte vad som kan ha hänt sen som man såg så sist. Det är framförallt tikarna som luktar på varandra. Man skrotar runt, man gör sina behov. Lite grann. Läser tidningen och kollar om det har hänt någonting sedan igår. Det är lite loj stämning i början. Någon star eller vem det är har gjort ett fynd och hittat ett ben. Som hon ägnar sig åt. Forsten ser ut som om hon precis har vaknat. Och det är ganska stillsamt och lugnt så här i början. Plötsligt så händer det och då börjar de yngre att leka med varandra. Och roligt har de hela tiden. Och det är klart att det är en lycka och en ynnest att få växa upp i en sån här stor flock. Där det alltid finns någon att leka med. Någon i passande ålder och passande kynne. Och det uppskattas ju såklart väldigt mycket. Här är det Flash och Chanel som är nästan lika gamla. De är ungefär 8 månader nu. Och det är ett riktigt radarpar. De är jättemycket tillsammans. Lilla Chanel på 8 månader är en av våra största tillgångar i flocken just nu. Hon är helt fantastisk på att leka med valpar. Oavsett sort, storlek eller kön. Hon får vara lektant åt de flesta. Det kommer hit hundar och bara för att få leka med henne. Hundar som inte har någon att leka med. Hon är lika gullig och fin mot alla samtidigt som hon fostrar och är väldigt noga med hur man uppför sig. Så hon är verkligen den perfekta lektanten. Hon bor bara här det här året då och kommer att flytta hem till sin riktiga familj sen i sommar. Grabbarna Grus, Magic och ungtuppen Magic. Magic är precis fyllda 2 år och Shadow är inne på sitt 9:e. Lite tjusig svansvisning där ett tag och de kollar av varandra på morgonen. Och så var det bra med det. Forsten har fyndat och hittat en pinne. Och hon gör allt för att få med sig de andra. För att jaga den där. Och det funkar ju. Sådär. Ibland och på lördag. Som ni ser så har vi också en terrier. Man kan, om inte annat så ser man det på alla groparna som hon gräver. Man vet ju aldrig vad man kan hitta. Alltid finns det något. Nu är det ju skönt att ni slipper höra där nere, för nu är det ju fullt ös på skallet. Vem ska få igång vem? Och Spanien Flash, hon står mest och tittar och undrar hur hon ska komma in i leken. Det ser lite roligt ut, det är min dotters staffelblandning, Charlie. Och lilla Flash. Kite, en av Bengts 2 nya stjärnskott.
som han är jättenöjd med och som han tränar nu för fullt. Får vi se hur det går på jakterna i höst och på proven. Det ska bli jättespännande. När de får sig inblandade i leken så ser det lite annorlunda ut. De leker på ett annat sätt. Mycket upp på bakbenen och mycket studs. Och gärna en pinne i munnen. Det är viktigt. Och sen kan man ju springa. Och vad är det man älskar när man är först? Jo, det är att springa. Det ligger liksom i blodet. Och det viktigaste som vi vill förmedla med den här filmen, det är ju ett stycke vardag på Gylleboda. Det här är ju bara precis ut och filmat en morgon. Precis som alla andra morgnar. Men det som är skönt och fint tycker vi är ju harmonin i det här hägnet. De är väl en 4 hanhundar, va, tror jag. Och ett gäng tikar. En är dräktig och en har valpar. Men det spelar liksom ingen roll, utan... Och här är det Bi, den unga spanien, som fjäskar för gamle Shadow. Med stoiskt lugn så står han bara kvar och låter henne hålla på. Han låter sig inte påverkas. Han är väl den som tycker sig vara ledaren här bland hundarna. Och den som är starkast när inte vi är med. Magic har det lite körigt. Det är jobbigt att vara 2 år. Det är mycket man ska kolla hela tiden. Tänk om någon har börjat löpa och jag har missat det eller någonting annat. Men däremellan så ligger de mest och solar och tycker det är skönt. De små leker ju så. Och det gamla äppelträdet som är nog det bästa som finns i hela hägnet i alla fall. Det här leks det med hela tiden, i och runt.